Okej, välkommen till den här föreläsningen som handlar om behovet av internationalisering och interkulturalitet i lärarutbildning och hur dessa perspektiv kan förverkligas. Det är en föreläsning inom den globala skolan. Och den som föreläser är Pirjo Lahdenperä, professor emerita i pedagogik med inriktning mot styrning och ledning i Mälardalens högskola. Ni säkert undrar vad är emerita professor. Och då är det en professor som är redan pensionerad men har tillgång till lärosätet och är ändå aktiv och gör det som hon eller han vill. Det vill säga att den är en väldigt bra position att ha. Jag är särskilt glad att få föreläsa om någonting som man brinner för. Det har jag gjort när det gäller hur man ska utveckla lärarutbildningen utifrån den samhällsutvecklingen med mångfald och migration. Och jag har arbetat med de här frågorna under väldigt lång tid. Jag har mina erfarenhet av interkulturalitet i lärarutbildningen startade egentligen när jag var skolpsykolog i Tensta Rinkeby Ljusta. Och jag uppfattade då och förstod att vi kan så väldigt lite. Det var de mångkulturella delarna i Stockholm, Järvafältet. Och jag förstod då när jag var där att vi hade så mycket förutfattade meningar i skolan och vi hade väldigt svårt att förstå hur eleverna egentligen, vad är det för problem de hade och hur vi skulle hantera de här problemen. Sen fick jag, man rekryterade mig till lärarutbildningar så att jag har arbetat redan från 78 med 1978 med lärarutbildningar. Först var det med modersmåls- eller hemspråkslärarutbildningar i landet. Och sedan hade jag kurser i specialpedagogiska kurser och utbildningar för hemspråkslärare på lärarhögskolan. Och hade också möjlighet att utveckla den mångfaldsdelen i specialpedagogiska utbildningen. I samband med det fick jag någon slags riksansvar för befattningsutbildningar av lärarutbildare inom interkulturalitet i Sverige. Det var ett sånt där UH-uppdrag, universitet och högskoleämbetet, som nu har ju ändrats till andra som rådet för högre utbildning etc. Det här var jätteroligt att ha sån här riksansvar. Man ansåg att det var jätteviktigt att alla lärarutbildningarna utbildare skulle få kunskaper om interkulturalitet och hur man skulle förverkliga dem i lärarutbildningen. Och då hade jag lärarutbildare från Umeå till Malmö och hade flera kurser tillsammans med dem. Och det var ganska så intressant men väldigt utmanande. Därför att lärarutbildarna är inte de absolut lättaste att utbilda. Sedan hade jag också profilansvar för den mångkulturella och interkulturella profilen i lärarutbildningen i Södertälje högskola. Södertälje högskola startades som en någon slags komplement till Stockholms universitet i de här mångkulturella delarna i Storstockholm. Det var Södertälje, Botkyrka, Haninge, Huddinge, alla de här kommunerna. Och då ville man ha en lärarutbildning som helt och hållet utgick från först den mångkulturella samhällsutveckling men också hade en interkulturell profil. Och det var väldigt roligt att arbeta med de frågorna. Därför att det handlade om alla ämnen i utbildningen. Och
lycka som följd av det arbetet blev jag också professor i interkulturell pedagogik vid Södertörns högskola. Den var en första professor i interkulturell pedagogik i Sverige. Den andra delen som jag tyckte var kul med det, just det här lärarutbildningsfrågorna och vad de har, att jag var också kommunalprofessor i Södertälje. Och eftersom jag arbetade med i kommunens olika projekt, utvecklingsprojekt, var jag också med i lärarutbildningen, den kommunala delen av lärarutbildningen, vilket gav mig otroligt mycket insikter om hur lärarutbildningen skulle kunna förverkligas. Min inriktning har alltid varit som professor också att ha någon slags aktionsforskning, arbeta tillsammans med fältet. Så eftersom det här kunskapsområdet är ju så att det är fältet som har den närmaste, den första kunskapen. De försöker ju utveckla hela tiden sitt arbetssätt utifrån eleverna och utifrån det samhället. Och de måste lösa otroligt mycket dilemman och också konflikter och problem. Och det här har varit väldigt viktigt för mig att ta tillvara den praktiska kunskapen och utveckla teorier och sen att skriva läroböcker. Så att jag, sen kan ni titta att jag har skrivit rätt mycket läroböcker och skriver fortfarande läroböcker. Och därför jag tycker att genom läroböckerna utvecklade utbildningar och också en viktig del i kompetensutvecklingen. När det gäller den här föreläsningen idag tänker jag att den skulle innehålla tre olika delar. Först har jag nu gjort den första delen eller inledning och presentation. De tre delarna som jag sedan tänker fördjupa mig på är läroplanens mål beträffande interkulturalitet. Det är ju klart att när vi arbetar med lärarutbildningar måste vi tänka oss att vilket styrdokument lärarna sedan kommer att arbeta under. Läroplanerna är viktiga och därför har jag tittat. Vad finns det i våra läroplaner som på något sätt ger uppdraget att arbeta med interkulturalitet. Sen tänkte jag ha lite definition av interkulturalitet och vad skulle det kunna betyda när man definierar det. Och sen tänker jag avsluta föreläsningen att ta upp lärarutbildningen. Vad kan man göra och vad vi bör göra? Därför att jag tycker att lärarutbildningen är så otroligt viktig utbildning att arbeta med de här frågorna. Okej, läroplanerna. Det är som lärarutbildare måste man hela tiden förhålla sig till det styrdokumenten som de blivande lärare arbetar under. Och också i kompetensutveckling av lärarkåren är det jätteviktigt att titta vad som står i läroplanerna. Skolans mål när det gäller läroplanerna 2011, 2018, 2019 är att varje elev kan leva sig in och förstå andra människors situation och utveckla en vilja att handla också med deras bästa för ögonen. Och det betyder det att det är inte bara en förståelse men också handling och en förmåga. Det andra är att ta avstånd från att människor utsätts för våld, förtryck, diskriminering och kränkande behandling samt medverka till att hjälpa andra människor. Det är också en väldigt ambitiös målsättning. Kan genomföra kritisk granskning av etnicitet, könsroller, kroppsideal och konsumtion. Samt hur dessa företeelser framställs i media och populärkultur. Det här målet tycker jag är väldigt angeläget men otroligt svårt.
eftersom vårt samhälle ser ut just nu som det ser ut med falska nyheter, om polarisering, om olika konspirationsteorier, olika där vi också har väldigt svårt att förstå vad som händer egentligen. Och massmedia och sociala medier har tagit över många gånger i hur, vilka värderingar man sprider, hur tänker man om människor, vilka, hur ser människorna ut som kroppsideal etc. Den är otroligt svår målsättning tycker jag också att arbeta med. Och sedan har vi fått nu i Lgr 11 att man har fått kunskap om de nationella minoriteterna, judar, romer och urfolket samerna, Sverige, finnar och tornedalingar, kulturspråk, religion och historia. Självklart tycker jag också att det här målet är otroligt viktigt eftersom jag själv är också en minoritetsrepresentant, alltså en sverigefinne. Men det är mål och också förpliktar väldigt mycket att vad ska vi sprida för kunskap? Hur ser det ut, den här representationen av olika minoriteter etc. Dessutom finns det i gymnasieläroplanen om internationellt perspektiv. Att internationellt perspektiv är viktigt för att kunna se den egna verkligheten i ett globalt sammanhang och för att skapa internationell solidaritet samt för att leva ett samhälle med täta kontakter över kultur- och nationsgränser. Och det internationella perspektivet betyder också att det internationellt innebär också att utveckla förståelse för den kulturella mångfalden inom landet. Det vill säga, tidigare sa man att ett internationellt perspektiv är Sverige i världen och världen i Sverige. Det vill säga att vi måste också ha internationella klickar när vi pratar om den kulturella mångfalden. Vi måste ju förstå lite om vad som händer i världen. Och också att det innebär att vi skulle kunna ha kontakter med olika länder. Och på det sättet få en djupare förståelse. Jag organiserade väldigt mycket studieresor tidigare under den tiden när jag arbetade på lärarhögskolan. Men de studieresorna är ju väldigt dyra. Och sen dessutom nu med tanke på pandemin har de här nationella gränserna blivit väldigt starka. Vi kan nästan inte åka till andra länder. Och varje land håller väldigt starkt på sina gränser. Men som sagt då att det är viktigt att man tittar på de här målen och vad det innebär. Hur skulle vi kunna arbeta med? Vad betyder det för lärarutbildningen? Därför att jag tycker att det är väldigt hög ambitionsnivå för den svenska skolan när det gäller interkulturalitet. Och den här ambitionsnivån kan kännas också väldigt knepig om man inte får verktyg att arbeta med de här frågorna. Därför att då kan man känna sig också som lärare är misslyckad. Eftersom om målsättningen är väldigt hög och ambitionsnivån när det gäller de här frågorna. Och sen att betingelserna att uppnå blir svåra. Det vill säga att det är väldigt svårt att uppnå de här målen. Då kan det också innebära känsla av misslyckande. Därför är det väldigt viktigt att vi analyserar tillsammans i lärarutbildningen just vad de här målen innebär och hur kan vi arbeta med. Om jag nu tar lite om interkulturalitet. Det är en den har varit aktuell under väldigt lång tid. Det var 1974 som redan UNESCO beslöt eller rekommenderar att alla
länder skulle arbeta med interkulturalitet. Och interkulturalitet var en term som innebär att man på något sätt förstår varandra och till skillnad från mångkulturellt att interkulturalitet betyder också någon slags interaktion, samröre, möte. Det händer någonting i sådana möten. Till skillnad från till exempel mångkulturellt som kan uppfattas som ett tillstånd. När vi tittar på den här bilden sedan om kulturell programmering, det betyder det att jag utgår från en socialkonstruktivistisk syn, att hur vi tolkar den sociala verkligheten. Den är inte färdigtolkad, vi ändrar tolkningen, men där är vår kultur och kulturbundenhet väldigt viktig. När vi träffar en person som vi inte känner, som kommer från något annat land, en annan etnicitet, då kommer väl mycket upp i våran tolkning. Vad vi har lärt oss att tolka, det vill säga vi tittar på det som är viktigt för oss. På så sätt är vi alla en kulturell produkt, det vill säga den tolkningen och finns väldigt mycket någonting som är onormalt, omedvetet. Vi tar in det som är normalt, icke-normalt, avvikande. Och vi också gör väldigt mycket antaganden, som här för givet antaganden. Våra värderingar spelar väldigt stor roll i det här. Därför att om vi säger då att varje föreställning eller fördom har en kognitiv del. Den kognitiva delen kan vara också fel, att den är stereotyp eller den är en fel fakta om personen, en konstruktion. Då är det ändå känslorna, den affektiva delen som är jätteviktig. Därför att känslorna ger en bild, är det positivt eller negativt, den ger en konnotation. Och genom de här känslorna skapar vi också vår egen identitet. När det gäller skolan och utbildningen är också väldigt viktigt det här mentalitetsformeringen. Jag kallar det för i barn och fostran. Det vill säga vad vi får veta, vad är rätt och fel, hur man ska vara, vad är acceptabelt, vad är icke acceptabelt och etc. Och de sitter väldigt djupt inne hos oss. Så att genom det här skapar vi också de här värderingarna. Eftersom värderingar är väldigt viktigt för oss i identitetsformeringen, landar vi dem som är avvikande från oss med negativa företecken. Och vi som är de positivt, vi skapar de gemenskap. Och då laddar vi med positiva företecken. Det vill säga att den här psykologiska känslomässiga laddningen är större än själva verket personen. Alltså det andra laddar man mycket mer med negativa värden än de själva verket är. Vi laddar man med positiva värden. I själva verket mer positivt än vi själva verket är. Så att den här psykologiska landningen är jätteviktig. Och så arbetar vi eller får vi de här till exempel etniska fördomar. Och de har ett syfte. Vi behöver fördomarna för att genom det kan vi stärka vår självkänsla. Eller vi i gruppen, vi är bra, vi är mycket bättre än de andra. Sen kan vi bevara och försvara personliga värderingar. Det vill säga att det är klart att mina värderingar är bra och de andras värderingar är sämre. Sen kan man lösa moralkonflikter och rättfärdiga negativt beteende, diskriminering, hat, krig, snålhet etc. Därför att man laddar sig själv med positivt, då hittar man negativa aspekter hos de andra. Och sen
i den psykologiska processen är det också att man skapar syndabockar. Det vill säga att man hittar någon som har ett fel, alltså fel. Då kan det vara i skolan, de som har fel. Det kan i svenska skolan ser jag att föräldrarna är ofta syndabockar. Att om vi skulle ha andra föräldrar, då skulle vi ha bättre framgång, större, alltså bättre resultat och etc. Att de här bitarna är sådana som är jätteviktiga i när man skapar och upprätthåller fördomar och förutfattade meningar om andra människor. Så att om vi går tillbaka till den här bilden om kulturell programmering. Så att vi alla har en kulturell horisont som vi tittar igen. Alla. Det finns ingen människa som inte på något sätt någon typ av kulturell produkt. Så att alla vi är etnocentriska. Det vill säga att vi tittar andra kulturer genom våra egna glasögon. Och värderar den egna kulturen mest. Och sen hjälper det här med kategoriseringar. Att vi kategoriserar folk till olika kategorier. Vi har olika typer av stereotyper, det vill säga att folk är på det sättet och det sättet. Kvinnor är så, män är så. Alla de här är egentligen en stereotypi. Och fördomar, diskriminering och rasism. Allt ingår i det här. Så att det som ska arbeta med mot förutfattade meningar fördomar och etnocentrism. Det är en term som heter reciprocitet. Jag har skrivit ganska mycket om det. Och det är en att förmåga att sätta sig i andra människors situation. När man har en förmåga att göra det. Och då är det ett sätt att också motverka fördomar. Och det är, om vi tänker oss de läroplansmålen, då var det den här första målen att sätta sig in i andra människors situation och så. Och ska arbeta med. Och den förmågan hjälper oss att förstå andra människor. Men för oss alla människor, och speciellt vi som arbetar med utbildning och också att vi ska lära oss om oss själva för att kunna arbeta med andra. De här våra egna tolkningar och kategoriseringar är otroligt viktigt. Och också den här förståelsen hur man skapar vi och dem. Det här är en ganska knepig teoribildning på ett sätt. Så att jag rekommenderar att ni läser mer om det här. Jag har ju skrivit ganska mycket om just förutfattade meningar för fördomar. Och nyligen skrev jag ett kapitel i en ny bok som heter Interkulturella dimensioner. Där jag skrev om socialpsykologiska teorier och aspekter på fördomar och etnocentrism. Som kommer ut nu på studentlitteratur till våren, hoppas jag, åtminstone till sommaren. Det är Hans Lorentz och Bosse Bergstedt som är redaktörer. Så att där har jag försökt fördjupa bland annat i den boken och mycket i andra böcker också om det här med fördomarnas funktion, hur vi arbetar. Okej, vi har ju många olika termer inom det här området. Vi har termer som heter monokulturella, mångkulturella, interkulturella, kritisk mångkulturalitet, multietniska, etc. Det floreras väldigt många olika termer. Och termer är viktiga, därför att genom termen kan man också, eller begreppet, analysera vilket tankesystem man har, ett meningssystem.
Och monokulturellt är ju självklart det att man utgår från att det är bra om allting är ett. Ett land, ett språk, ett värdesystem och alla är lika. Man anser att trots att man inte är lik, som man säger, men ändå någonstans behandlas som om alla borde vara lika, etc. Mångkulturellt är det som vi har löst väldigt mycket problem här nu för tiden. Det är att vi löser samhällsproblem genom att skapa så kallade mångkulturella områden. Där vi också kallar dem för utsatta områden eller utanförskapsområden. Och de blir ju fler och fler i nästan varje, eller i Sverige. Det är ett tankesätt att vi arbetar också som med de här frågorna med mångfalden. Och mångfalden tänker man att man presenterar den på olika sätt. Interkulturalitet är däremot är det så att man utgår från tankesystem. Man tänker sig att det är bra att vi har många olika tankesystem. Därför att vi kompletterar varandra. Man kan inte som en enskild människa som tolkar saker och ting. Man har sin egen tolkning. Men vi behöver andras tolkningar och andras kunskaper för att bli rikare. Så att jag har professor och också som forskare gör man alltid såna här olika typer av tabeller. Och där är det, har jag försökt få det att monokulturellt, mångkulturellt och interkulturellt. Monokulturellt utgår från etnonationalism, det vill säga ett land, ett folk, etc. Integration försöker man arbeta genom assimilering. Att om de blir som vi i allmänhet eller folk i allmänhet har samma, de assimileras, då blir det bra integration. Etnisk kultur och likhet och annorlundahet. Man laborerar med de här två sakerna. De som är så annorlunda, de är så väldigt annorlunda och de som är lika. Språkkunskaperna, enspråkighet eller tvåspråkighet. Men enspråkighet, det har man också kommit tillbaks på ganska mycket i politiska diskussioner. Att det är väldigt bra om alla kan svenska. Man ska ha starka svenskkunskaper. Integrationsproblemen handlar om språksvårigheter. Mångkulturellt är det en någon slags medborgarnationalism. Det vill säga att man är medborgare i landet, då har man större möjligheter. Och att det inte är så enkelt att bli medborgare. Vi har integration, mångkulturella områden, mångfald utifrån identiteter till exempel. Mångfald är bra och då börjar vi, tänker vi att om vi har representation av olika mångfaldsrepresentanter, då blir det väldigt bra. Då blir det mångkulturellt. Det betyder essentialistiskt, det vill säga att man har någon slags. Man tänker sig att kultur är nästan som tåg som krockar varandra och då är det är väldigt fasta saker och ting, de här kulturerna. Och nationella kulturer, att det är klart att jag, när jag till exempel har en finsk bakgrund, då har jag finsk kultur. Det är någon slags, vi letar efter representationen. Flerspråkighet pratar vi väldigt mycket om, modersmålsundervisning utanför schemat. Flerspråkighet, det är det som vi har pratat ganska mycket om nu, att hur viktigt det är flerspråkighet och att vi ser som språk som resurs och tillgång. Interkulturalitet betyder postnationalism, det vill säga man kan vara medlem och känna tillhörighet till många olika nationer. Nationen som sådan kanske inte är så viktigt.
att vilken nation, men att man känner sig att man är värd med borgerskap eller att någon slags kosmopolitisk integration genom olikheter. Att vi är olika och det är bra att vi är olika och då genom att vi är olika kan vi också bidra till integration. Etnisk kultur, etniska kultur är inte så viktigt, det är viktigare med ett meningssystem, hur man tänker, hur man tolkar. Och de sakerna är mycket viktiga. Språkkunskap är transspråkande. Det har ju skrivits väldigt mycket avhandlingar nu och skolutvecklingsprojekt där man när man tänker att man ska kunna använda de olika språken i skolan, alltså i elevens olika språk. Och att desto fler språk man kan använda i undervisningen, desto mer lär eleverna. Alltså då kan de ha olika kodväxlar mellan olika språk och att det är väldigt berikande. Modersmål är viktigt att lära som interkulturell resurs. Och i det här sammanhanget kan man tänka sig att modersmålslärarna är också med och i studiehandledningen. Okej. Nu tänker jag ta några aspekter det här att hur utifrån det som jag har sagt nu, att hur ska vi kunna utveckla interkulturalitet i lärosätets lärarutbildning? Därför att nu har vi det här lärarutbildningen, den verkligheten som finns i samhället. Och hur ska vi förbereda lärarstudenter till den mångkulturella verkligheten och också att det kan undervisa olika elever? Så att alltid i undervisningen är det så att man har någon slags idealelev framför sig. Någon slags elev som är en normal elev. Och sen har vi avvikande elever också. Och de är konstruktioner. De är såna här tolkningar i huvudet. Och hur ska vi kunna undervisa så att det så många elever kommer in i det här normalitetsbegreppet. Att de är våra elever. Därför när jag arbetade i skolorna kunde jag höra att det var eleverna som hade kommit fel eller man hade fått fel elever. Och speciellt om man nu var en väldigt fin lärosäte, alltså gymnasieskola som hade haft hög standard och man ansåg sig vara en väldigt fin skola. Och då hade man fått elever med en viss etnisk bakgrund. Och då uttryckte man att man hade fått fel elever. Och då kunde jag förstå det att man hade fått fel elever därför att man hade fått fel elever med tanke på den kompetens som man hade som lärare. Så att man hade inte riktigt kompetens för de här eleverna. Därför blev eleverna fel. Så att kompetensen var bristande. De här bitarna är jätteviktiga att tänka på. Och att man analyserar läroplanens mål och vad det betyder i utbildningen. Och det har jag tagit upp flera gånger nu. Vad är det då man ska arbeta när man arbetar med en lärarutbildning? En interkulturell lärarutbildning där man också har en internationell profil. För att kunna arbeta med de här läroplanens mål och annat, man måste utveckla och ge teoretiska redskap. Till exempel, jag tog upp det här med reciprocitet. Det är ett redskap. Hur utvecklar jag det? Hur ska vi göra? Vad är det för teoretiska redskap? Vad är det för teorier behöver vi ha i lärarutbildningen? Och lärarutbildningen är en gemensam utbildning. Du måste ju arbeta tillsammans med dina kollegor. Och jag märkte det när vi hade en utvecklingsgrupp med forskningsmöjligheter på till exempel på Södertörns högskola eller sen på lärarhögskolan i Stockholm. Det var otroligt viktigt att kunna diskutera de här frågorna. Och ha den här att man verkligen satsade på
på en lärarutbildning att man hade den här biten, den här profilen var så viktig att vi måste ha också en utvecklingsgrupp som arbetar med det här. Och självklart forskningsmöjligheter. Att samhället förändras, våran förståelse av de här frågorna förändras otroligt mycket. Jag kan bara tänka mig under alla de åren som jag har arbetat med det här, de här frågorna, hur mycket vi har förändrats. Sen är ju samverkan, samproduktion och med skolorna. Det vill säga, om vi ska få tillgång till skolorna och den här praktiska kunskapen som lärarna har, som praktiserande lärare har, då behöver vi samverka med dem. Jag har tyckt att samproduktion har varit jätteviktig som en forskningsinriktning. Det vill säga, jag har haft olika typer av klassrumsforskning, tankesmedjor, forskningscirklar och på det sättet kommit nära skolorna och lärarna och förstå då lärarnas perspektiv. Så att på det sättet har det gynnat väldigt mycket den här, de lärarna men också den forskningen som vi har ägnat oss åt. Så att jag säger att och fortfarande att aktionsforskningen är en väldigt bra forskningsmål. Därför att i aktionsforskningen förändrar man också och utvecklar praktiken. Och klassrumsforskningen. Lärarna behöver få hjälp att förstå vad som händer. Begrepp och det gynnar sina lärarutbildningen. Därför att lärarutbildningen ska inte vara så att vi förstår mer än verkligheten eller praktiken. Vi förstår att många gånger att lärarutbildningen har, de är inte, jag kallar det moderna. Man kan bli en gammal lärarutbildning utan att förstå riktigt vad som händer i verkligheten. Därför är det viktigt att lärarutbildningen har den här ansats, en forskningsinriktning som aktionsforskningen är en viktig del eller viktig inriktning. Den verksamhetsförlagda utbildningen i mångkulturella skolor följer upp praktiken. Jag har varit med och sett att man har fått fördomar och stereotypier. Därför att när man har sett skolor, hur eländigt det kanske har varit, hur mycket och hur eleverna är. Och då blir man nästan uppskrämd. Men om lärarutbildarna kan också följa upp och förstå så att vi kan bearbeta de här förutfattade meningarna, de här erfarenheterna och att man får en större förståelse. Så att VFU är en väldigt viktig del och att det ska också vara så att man ska, nästan varenda lärarstudent ska ha en någon typ av mångkulturell skola som den arbetar, som den är med och praktiserar. Det viktiga är självklart diskussioner och kompetensutveckling. Nu har vi haft en period när vi inte har kunnat diskutera så mycket med varandra. Därför att den här på grund av pandemin. Men och hur mycket har vi inte saknat det? Att vi själva också behöver som lärarutbildare hela den här kompetensutveckling. Och kompetensutveckling som innebär att våra förutfattade meningar, att man får hjälp med det. Och också fördomar. Det är självklart att vi har det också. Så att vi blir också bättre på att hantera olika typer av studenter. Skapa nätverk nationellt och internationellt. Och det är jätteviktigt att vi träffar andra från andra lärosäten och är med i internationella sammanhang. Därför då kan vi lära oss mera och så förstå vår egen etnocentrism och hur den ger hinder för vårt lärande. Allt det här är jätteviktigt och ja, jag skulle kunna prata mycket längre
om de här frågorna, men man kan bli trött när man lyssnar på en sån här föreläsning, eller videoföreläsning. Jag har ett företag som heter Utbildning Lahdenberg, Utbildning Lahdenberg AB, och min hemsida är det här, och där har jag publikationer. Sen har jag samlat några av de referenser som handlar ganska mycket om lärarutbildningen. Där tog jag bland annat den här socialpsykologiska teori och aspekter på fördomar och etnocentrism. Jag började ju skriva om lärarutbildningen redan 1994, interkulturella läroprocesser, som egentligen handlade om den här internationaliseringen av lärarutbildningen också. Så att jag hoppas det här varit givande, och att jag ska vara med någon gång, hörde jag, att svara på frågor. Så att jag säger att lycka till med ett arbete, ett viktigt arbete. Och tack för mig.